På Brushbytes tar vi dina AI-genererade verk och förvandlar dem till handmålade konstverk tillsammans med våra skickliga artister. När du väl har skapat bilden i om det är till exempel Midjourney, Leonardo eller om det är ett annat AI-verktyg du använt, då går du in på Brushbytes och där väljer du canvasstorlek utefter om det rummet som du vill göra lite coolare. Och när du valt canvasstorlek och sen lagt den i kundvagnen, då kommer det komma upp Choose Image och det är där du laddar upp din bild. När du är klar med detta och har gjort klart betalningen, då är det vi som tar över. Så att det vi gör i nästa steg, det är att skicka din bild till den av våra artister som vi anser passar ditt tema bäst. Sen är det väldigt viktigt för oss på Brushbytes att nämna att det är du som är konstnären. För du skapar och vi målar.